We are very happy to be here tonight. Vi är mycket glada att Steven kommit hit ikväll. We are very happy that Steven has arrived here today. Fire tonight! Ikväll? Tonight? Kommer du bli förvandlad? You will be changed. Blir du förvandlad ikväll? You will be changed. Yes. Amen. Amen. Du har kommit hit ikväll för att höra Guds ord. You arrived tonight to hear the word. Vi ska ta några minuter här. We should take some minutes here now. Och be för en person. And pray for a person. Om alla kanske inte vet om det här allvarliga bönämnet. Maybe not everybody knows about this serious prayer request. Pastor Steven Martinsen från Bitterstovne har fått cancer. The pastor in Stovner, they have got cancer. Ska vi stå upp och be för honom en stund? Stand up and pray for him. Han behöver ett mirakel. He needs a miracle. Gud må helbreda honom, annars kommer han att dö. Have to heal him or he will die. Ska vi ta en stund och be tillsammans? Let's take a moment to pray. Vi ber allihop på en gång. Everybody pray at the same time. Fader Jesu namn, vi står emot den här cancern ikväll, Herre. Vi bryter cancern i kraft, Allahs blod, Herre. Och Herre, vi lägger upp Eva framför dig här ikväll, Herre. Och du ska komma med läkedom, Herre. Du ska hela Eva, Herre. Och vi bara står emot här cancern ikväll, Herre. Och den ska gå och lämna kroppen, Herre. Nu vi står tillsammans och ber till dig, Fader, halleluja. Och du är en miraklens Gud, Herre. Vi lyfter upp honom in för dig, Herre. Åh, du gör under idag, Herre. Du helar honom just nu, Fader, i Jesu namn. Och vi tackar dig för bönesvar, Herre. Åh, vi tackar dig för detta, Herre, i Jesu namn. Amen. Innan vi lyssnar till Steven, ja, before we're going to listen to Steven, så vill jag dela två ord här med dig. Vi ska läsa från Jesaja 43. We shall read from Isaiah 43. När jag har varit med Steven nu på möten här now i Norge, I have joined Steven for several meetings. Så har jag läst det här bibelordet. I read this word from God. Och det är för oss det här året 2012. And this word is for us for 2012. Det står i den 18:e versen. In the verse 18. Tänk inte på det som har hänt. Don't think about what have happened. Bryr er inte om det som förr har varit. Don't worry about things that have been before. Se, jag gör något nytt. Behold, I do something new. Amen. Halleluja. Jesus är här ikväll. Se inte tillbaka. Don't look back. Men se framöver. Look forward. Glöm alla problem. Forget all problems. Glöm alla skuffelser. Forget everything that you don't agree with. Glöm allt vad du gått igenom 2011. Everything you went through in 2011. Ett nytt år idag. It's a new year today. En ny tid för dig ikväll. A new time for you. Fire tonight. Är du här ikväll? Amen. Helle, vad är det? Or what's going on? Har du det kämpigt ikväll? Have you been back into life? Men Herren kan frigöra dig ikväll. The Lord can release you tonight. Han kan sätta dig fri ikväll. He can set you into freedom. Har du problem ikväll? Have you problem tonight? Så är Jesus här ikväll. Jesus is here tonight. Yes. Och vill kasta ut de problemen ur dig. Throw out the problems of you. Och därför är det viktigt för dig och mig att vi ser framöver. There is important for you and me to look forward. Se, jag gör något nytt, står det här. See, I'm doing something new. Gud håller på att göra något nytt i ditt liv här ikväll. Under tiden du ska höra Guds ord ikväll, it's a time for you to listen. Så kommer han att förvandla ditt inre. He will change your innermost. Han vill ge att du ska få en ny syn på honom. He will make sure you have a new look at him. Inte se tillbaka. Don't look back. Men se framöver. Look forward. Gud har någonting för dig. God has something for you. För jag läser också Jesaja 44. Let me also read Isaiah 44. Det står ifrån den tredje versen, den fjärde versen. From verse 3 and 4. Ty jag ska utgjuta vatten. I will pour out water över den som törstar. Over the one who thirsts. Och strömmar över det torra. And streams in the dry place. Jag ska utgjuta min ande. I will pour out my spirit. Över dina barn. On your children. Min välsignelse över dina avkomlingar. My blessings on your inheritance. Gud vill utgjuta sin ande över allt kött, står det. God will pour out his spirit on all flesh. Han vill utgjuta sin ande över dig och här ikväll. I will pour out his spirit on your head tonight. Så sitt öppen för Jesus ikväll. So just sit and be open for Jesus. Jesus har någonting för dig ikväll. Jesus has something for you tonight. Amen. Vill du uppleva Guds kraft ikväll? You want to try God's power tonight? Yes. Vi har haft så starka möten med Steven. We've got so powerful meetings with Steven. Lyssna noga. Listen now, carefully. Det starkaste mötet hade vi på Ejgården utanför Bergen. The strongest meeting was right outside Bergen. Det här kan man bara berätta för människor som lever nära Gud. You can only tell this to people who live near to God. Lyssna noga. Listen now, carefully.
När under tiden Stephen predikade. When Stephen was preaching. Så pastorn och medlemmarna i församlingen. The pastor and the members in the fellowship såg guld över Stephens huvud. They saw gold on his head, Stephen. Sån kraft var det i mötet. Such power there was in the meeting. Det är sant. It's true. Och det är en smörjelse vi behöver också idag. Och det är en kraft du kan få uppleva här tonight. Amen. Är du här ikväll så säg amen. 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 Fire. Amen. Fire 2012. Halleluja, glory. Må väcka dig till liv här ikväll. Amen. Och det står också i fjärde versen snabbt här. And in verse 4 quickly. Så att det växer upp mitt ibland i gröna gräset. So it grows up among the green grass. Och pilträd vid vattenbäckar. Among the trees at the river. Vill du vara? Do you want? Som pilträdet. As the trees. Du vet när man sätter ner, man ska, för det ska växa. You know, to plant for growing. Du måste sätta ner roten så långt ner som möjligt nära vatten. Then you have the root so close as possible. Och då vet vi att det växer. Then you know it will grow. Och vi ska också växa, du och jag. And you and I also are going to grow. Därför behöver vi den heliga andens kraft. Then we need the Holy Spirit. Och då växer du och jag. Then you grow, you and I. Fire tonight! Amen. Jag dansar som den brodern gör det. Han från Iran här. Han dansar så härligt på iranska här. Halleluja, glory. Amen. Man kan göra vad som helst, man är inför Gud. Du skämmer aldrig ute. Du skämmer aldrig ute. Och nu ska jag berätta någonting för dig. I'm gonna tell something for you. Inte Steven, kanske jag skulle berätta det, men jag berättar. Maybe Steven would do, but I'm doing it. När vi åkte från Kongsvingen. When we left from Kongsvingen. När vi skulle till Bergen. On the way to Bergen. Steven har aldrig varit i en vinter för det första vintern. Steven have never been to winter. This is his first time. Han fick vara med om en upplevelse. He joined an experience. Som man aldrig kommer att glömma. He will never forget. När vi kom upp på fjället. When he came up the mountain. Så tog stormen oss. The storm hit us. Bilen stoppade. The car stopped. Det kom mer och mer snö. More and more snow. Och det blåste en sån stark storm. And there was such a strong storm blowing. Och vi kom ingenstans. We could not move any place. Och vad ska vi göra nu? Ja, men då sa Steven, vi gör sms till Kampala. Okej, okay. Vi har gått med sms. Så de får be för oss. Och de hade de möte i kyrkan. Och de började be. Och vi ringde runt här i Norge också. Vi var i fara. Och det började komma mer och mer snö. Och det stormade och det stormade. Och vi var där i 2 timmar. Så vi var tvungna att ringa efter hjälp. Och det hade gått signaler runt omkring. Och till räddningstjänsten kom. Och hjälpte oss. Och vi kom upp. Prisat var det Gud. Vi vet inte vad vi kan uppleva du och jag i livet. Men vill du gå med Gud, så får du motstånd, känner du. Ja, men det är bara så, då får du motstånd. Yes. Men i motstånden blir du svag. Men i motstånden blir du strong i den helige ånd. Fire tonight, är du här? Jesus är här kväll. Och nu ska du få höra. Jag tackar Gud för Steven. Han är en strong pastor. He's a powerful pastor. Vi hade ett mycket strongt möte i igår kväll i Betesstone. Last night in Betesstone, yeah, an exceptional powerful meeting. Mäktig av den helige ande. It was so powerful by the Holy Spirit. Och du ska bara få se vad som kommer att ske i ditt liv här ikväll. And you're just gonna watch what's gonna happen in your life here tonight. Det här året kommer bli förvandlat för dig. This year is gonna be a change for you. Bara sitt öppen. Just sit and be open. För Gud. Amen. Ska vi ge Jesus och Steven applåd här ikväll? Let us give God and Steven applåd.